45 sekunder. Sekunder. 15 sekunder. Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg i dagens första lopp. 3. J. Kagan Brick tar hand om ledningen för Jeppson. Utifrån kommer 5. Made by Love med André Eklund. 6. Magic In. Per Nordström. 5. Made by Love tar mycket enkelt hand om kommandot på utsidan. Och 6. Magic In. Som tredje spunnit spår 1 är Martimo Sjöhammar. Då är det ledarskifte 6. Magic In tar hand om kommandot. Ner som tredje spunnit spår 1. 7. Cheaton Glide Winner Mola Samuelsson. Som första häst i andra spår då. Nummer 9 Speed Change. Och Rick Ebbinge. Fältet avslutas av duon 8 Royal Act. Och 4 Make Your Way Golden. Första 500 meterna gick på en 15,8. meter kvar till mål. 6 Magic In, Per Nordström, 5 Made by Love, André Eklund på baksidan om den. Som första häst i andra spåren, 9 Speed Change och Rick Ebbinge. Vi öppnar första 1000 metrarna på 1.16,3. Då har vi dem inne på slutvarvet i det första loppet. 16.3 på varvet, 900 meter kvar till mål för Magic In som är en son till FaceTime Bourbon. På utsidan, Nuncio of Common Speed Change. I rygg på ledaren, Made by Love som efter Cantab Hall. Tredje invändigheten ser vi en avkomman till Credit Winner vid namn Titan Glide In som femte. 1 Martimo Sjöhammar, en son till Timo K. Frankrike mot USA vad det gäller avelshingstarna på den bortre långsidan. Då ökar Nordström farten. 16 blankt, första 1500 för 6 Magic In som har 500 meter kvar till mål. Han har det ryggen, nummer 5 Made by Love som första häst i andra spår. Nummer 9 Speed Change. Lucka ner till Samuelssons duo, 7 Titan Glide Winner, 1 Martimo Sjöhammar. Det är tre hästar som har några längdes ledning med 300 meter kvar till mål. Leder, gör nummer 6 Magic In och Per Nordström. Har det ryggen, nummer 5 Made by Love. 9 Speed Change finns som första häst i andra spår. Men då lättar han något på tömmarna Nordström. Och han seglar undan. 6 Magic In debuterar på bästa vis med Per Nordström. Show me how to love.
Då har vi resultatet klart i lopp 1. Här segrare nummer 6 Magic In, Per Nordström. Två blev nummer 9 Speed Change, Rick Ebbinge. Och tre blev nummer 5 Made by Love, André Eklund. Boom, boom, boom. Så säger vi. Och stänger av ADG Live i högtalarna, tror jag. Oj, säger jag. Ja, den här har jag ju jobbat med i 1,5 år. Så att jag visste vad som fanns under huven på den här killen. Vad finns under huven? Han är utrustad med väldigt fin skalle, härlig löpteknik och framförallt verkligen hjärta och lungor. Så du åkte ut till det här loppet idag, vad tänkte du då? Ja, jag kände redan i fjol att han hade fartresurserna och så, men storleken gjorde att han var fortfarande lite slapp i sin kropp och kanske inte riktigt mogen psykiskt för att starta som tvååring. Men farten hade han, men någon mogen och vuxit i den stora tunga kroppen, så att han lägger mycket mark under sig varje kliv. Han vinner på 15-2, 14-4 sista varvet. Vad säger det dig? Ja, men naturligtvis det är en bra häst som debuterar på en sån tid och gör det på det här fina sättet också. Det, så att, nej, men det här är en riktig talang som vi ska vårda. Grattis!